Johan Larsson, tillykke med den uofficielle debut. Det er selvfølgelig ikke lang tid siden, du kom her til at begynde at træne med dine holdkammerater. Men alligevel kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan du synes, du faldt ind i det hele, selvom det er kort tid. Men det kändes bra. Försökte bidra med det jag är duktig på och prata mycket med dem runt omkring mig för att komma in i gänget och i laget och spelsystemet framförallt. Tyckte det kändes fint framförallt i första halvlek och skönt att vinna mot en rival från Sverige också. Du virkede som om att du tog dirigentstokken fra starten av. Du var meget kommunikerande allerede fra de första minuter faktiskt. Hvor meget tænkte du over det, nu hvor man er ny, eller var det bare noget, der lå naturligt til dig? Hvad betød det? Men dels så kommer det ganska naturligt, men också viktigt för egen del att få se till så att mina lagkamrater får lära känna mig och veta hur jag är och hur jag vill ha det. Så att det kom ganska naturligt och skönt med en seger som sagt. Hvor meget af den Johan Larsson, som vi forhåbentlig kommer til at se, så man allerede i dag? Ja. Inte 100% på något sätt, men det får vi vänta med till säsongen börjar. Så att, en del av det vill väl vara med lite mer i offensiven än vad jag var idag. Men det kommer. Tack.